på något sätt så är det gymnasiet som formar en som människa. Att man, för det första liksom all kunskap som man får i gymnasiet. Och att man, det händer ju så himla mycket också, man mognar. Men också det sociala, att man bygger ett socialt nätverk i gymnasiet som jag tror är jätteviktigt. Det går att kombinera ens passion och det man är intresserad med skolan. Även om det liksom är fotboll eller det är liksom hästar eller några andra intressen som tar väldigt mycket tid. Men glöm inte att ha roligt. Det är nästan det mest lärorika man kan göra, att ha kul. Jag skulle nog ha önskat själv att jag hade varit engagerad på ett eller annat sätt. Jag har en dotter som har varit elevkårsordförande. Men där såg jag ju hennes engagemang, hur det liksom förgyllde skoltiden. Det gav mycket mer än bara några inrutade scheman och lektioner. Och jag har ju sett hur hon växte i det. Och det viktiga, det är inte vilka betyg man får. Det viktiga är vad man lär sig. Det viktiga är kunskapen. Och jag skulle också vilja säga till alla som går på gymnasiet att ta chansen att välja det du själv är intresserad av. Inte det dina föräldrar förväntar sig, inte det kompisarna tror, inte det som är viktigt just nu i media. Utan tänk efter själv, vad är det jag vill göra? Hur vill jag forma mitt liv? Jag är väldigt klar idag att det finns olika vägar. Så det finns olika vägar att faktiskt komma fram i livet. Jag tror väldigt mycket på den här krokiga bildningsresan. Kunskapens vägar är ofta omvägar. Och det tror jag ligger väldigt mycket. Så var jag liksom rätt stökig. Och så här lite kaxig och säkert urjobbig för de lärarna. Men som sagt, så det var, jag tror att det var högt och lågt. Det var liksom antingen eller på min del. Då kommer jag ihåg att vi fick lära oss att räkna BPM på idrotten. Att räkna BPM och att taktmixa är... Det hör väldigt mycket hiphopkulturen till. Så helt plötsligt den här gamla yrkesofficeren som var jävligt sträng men jävligt bra och väldigt underlig. Höll på att lära oss att räkna takter på idrotten för att vi skulle lära oss liksom att man skulle sätta musik där den här övningen var bra eller liksom där den övningen var bra sådär. Alltså just under gymnasiet tror jag mera, i mitt fall i alla fall, hitta sig själv snarare än att lära sig en massa saker. Jag tyckte det var det gymnasiet gick ut på för mig. Ja, jag skulle säga att gymnasiet har påverkat jättemycket. Grundskolan så går man den utbildning som är bestämd. Men på gymnasiet får man ju välja vilken inriktning man vill gå. Och det tycker jag var väldigt kul. Stå på er. Jag tror det enda möjligheten att få en riktigt bra gymnasieskola är att alla de som är i gymnasiet, både personal, lärare, skolledare och elever, berättar om sin vardag och sin verklighet. Berättar om vad som är fantastiskt. Men också våga visa upp det som inte funkar. Men ingen verksamhet som blundar för det som är dåligt kan någonsin utvecklas för att bli bättre. Så därför är eleverna och elevkårerna spelar en oerhört viktig roll för att det sker. Jag tänker på det ibland att det här med utbildning, det är egentligen något av det finaste man kan ägna sig åt, att utbilda sig själv. För det innebär att du lägger tid och energi på att utveckla förmågor hos dig som sen kan användas för att förbättra samhället. Alltså det här är ju fantastiskt. Jag tycker det är alla de som går gymnasiet och lär sig saker och utvecklar sig själva så att samhället kan bli bättre. De är ju någonstans hjältar. Jag tror vi behöver fler hjältar och därför måste fler få en bra gymnasiet.